Då är det dags att välja tallrik. Och först och främst är det viktigt att du är nöjd med din maträtt och att du försöker hitta en tallrik som lyfter upp din maträtt så att den kommer liksom till nästa nivå. Några grejer att tänka på är att om du har en buljong så är det bra att använda en mer skålad tallrik så att buljongen samlas upp så att det är lättare att gå och fånga upp den med en sked. Har du en varm rätt så tycker jag att man kan servera det på en varm tallrik och gärna lite tjockare gods så att den håller värmen längre. Det är några tips.